2205 kan vi se där. Rita grafen till den A och B då, på graf ritaren, och bestäm limes för den när x närmar sig infinity, positiv infinity. Jag har GeoGebra här nu. Jag har skrivit också. Om jag ska klicka bara det första då, så ser ni där. Och om jag tror jag måste ge er även den här funktionen. Okej, det var mycket bättre. Om ni ser här funktionen då, så har ni den här x här som jag pekar, kanske jag hoppas att ni ser, som jag pekar, om x är jättestor, den här blir 0, så jag har bara 2, så syns det här också. Men jag kan kanske kan skriva i är lika med 2, som ni ser här. Så den där 2, den här grön, som är min f av x, närmar sig 2 hela tiden. Det spelar ingen roll vilken sida, men vi är mest intresserade när x närmar sig infinity. Infinity då, positiv infinity. Mm? Jag hoppas att ni förstår det. Så limes på den här är 2. Ska vi titta på istället g av x nu då, den här. B i R-en. Så ser ni att det spelar ingen roll hur den kommer jag. Det blir närmare och närmare 0. Men aldrig blir 0. Nej, det blir närmare och närmare 0. Om x är jättestor, det blir 0. Vi kan väl prova med min räknare kanske. Jag har 0,8 upphöjt till jättestor. Vi börjar med 1 miljon. Så ser ni att det här är 0 redan. Så limes på den där är limes på den här b är 0. Så om vi skriver vårt svar nu då. Vårt svar där. A är limes 2, B är 0.